Bakalım. Tjena på er och välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. Just nu sitter jag i bilen och är på väg till Julian Magic. Och Julian, om ni inte vet vad man är, så är det en riktigt grym magiker. Han har en YouTube-kanal på typ så här 400-500 000 subscribers, jag minns inte riktigt. Men han gör riktigt nice klipp. Vi snackade lite och tänkte göra en collab, så jag är på väg till honom nu. Vi ska göra magitricks hemma hos honom, vi ska göra magi-challenges. Han kommer visa oss tricks, han kommer... Alltså det kommer bli fett nice. Och jag och Vlad har faktiskt gjort videos med honom förut. Vi har gjort det på Normal TV, han har prankat mig. Här finns det faktiskt ett litet klipp när han prankar mig. Daniel, kom och kolla. Det är en spindel. Ja, den är gå och kolla på den här. Fy fan vad kommer det. Ja, det vi hade den här i en show för att det är en riktigt antal spindel som man ska. Kolla fram, så har vi redan passat den. Du kan se blodet, det är blod på själva kronan, ser du? Va? Jag hoppas verkligen att han inte prankar mig nu, för jag är på väg till honom. Och man vet aldrig vad som händer i Julians hus. Jag hoppas i alla fall att ni är taggade på den här videon. Och om ni är det, tumma upp det. Och så kör vi igång. Tjå. Tja. Det är bra, va? Det är bra. Samma, samma. Är du redo för lite tricks eller? Yeah. Let's do it. Jag sa ju att Julian hade typ 400-500 000 subscribers. Och jag hade lite fel, för att idag nådde han 500 000 subscribers. Wow. Yeah. Men vad känslan? Ja, men det är fan, det är sjukt alltså. Det känns jävligt bra. Fattar en halv miljon liksom. Ja. Det är helt sjukt alltså. Oh! Oh! Nice. Yes. Nej. Vilket år är det här då? Det här är typ 1980. Vad gör du för något, Julian? Jag håller på att göra lite street art av mina gamla, eller av mina illusioner. Fan vad coolt. Huvudlöse mannen. Är det du själv som har målat? Ja, det är jag som har gjort. Sprayat va? Sprayat, gjort stenciler och coolt. Bilder och liksom. Bara beställa. Ah, nice, nice. Så där då, sitter vi här på soffan och jag måste bara säga att du har riktigt coola grejer här i hemmet. Tack kompis. Vad inspirerar dig att köpa såna här gamla maskiner? Jag vet inte, jag gillar såna här gamla originalgrejer från 50-talet. Ja, skoj. Man kommer säkert gå upp i värde så kommer du kunna sälja. Ja, men exakt. Det är så jag tänker. Det är så jag tänker. Nice. Ska man ha lite kul på vägen också. Ja, verkligen. Det är sant. Det är sant. Berätta lite om dig själv då. Vem är du egentligen? Jag är en mystiker. Nej, men jag är magiker. Alltså, jag egentligen började när jag var 14 år och höll på med magi typ i hela mitt liv. Coolt. Sen så för 3 år sedan så sadlade jag om och blev youtuber och öppnade en kanal med magi. Mm. Ja, det är coolt. Så den går jäkligt bra måste jag säga. Alltså, ja, sjukt bra. Som ni såg, 500 000 subs. Så det är skitkul. Och det som är grymt är, det blir som att man har digitaliserat sin konstform. Mm. Så att jag behöver egentligen inte åka och göra några shower längre, utan jag kan göra YouTube-videos och leva på det. YouTube är din show kan man säga. Och du kommer få lära dig trick. Yes. Och ni kommer få lära er trick också. Yes. Innan vi börjar här, Daniel, så tänkte jag... Du ska få skriva ner namnet på din första kyss. Första kyss? Ja. Jäklar, det var länge sedan. Och då vet du, skriver det som vill att du viker ihop den här papperslappen. Och jag får absolut inte se någonting, okej? Okay? Nej. Och sen vill jag att du lägger det bara i askfatet. All right. Okej, okay? Så jag kollar bort. Nu måste jag tänka efter faktiskt. Det var när jag gick i... Jag tror när jag gick i trean faktiskt. Fick jag min första kyss där. Av en tjej som heter... Jag visar kameran bara. All right, ska okay. Jag vika ner det då? Ja, bara vika ihop det och sen så lägger du det i asfaltet. Grymt! Du kan vika det en gång till så inte jag manipulerar den på något vis. Mm. Nu har jag vikt den 4 gånger typ. Ja, men grymt. Mm. Grymt. Okej, okay, så den där kommer vi komma till lite senare. Nej, okej. Okay. Mm. Men nu så tänkte jag berätta hur man tjänar pengar som magiker. Jaha, ja, berätta. Tror du man tjänar någon cash? Jo, men på YouTube tjänar du väl cash, eller? Nej, vad gör du? Vad sjukt. Inga cash, alltså, kolla, det är tomt. Nej, what the fuck, alltså, vad hände? Wow. Nej, men så att, men någonting som man får mycket kvar av, det är ju kvitton. Ja, när man så köper saker och ting. Man handlar och man gör av med pengar. Mm. Så om man tar alla sina kvitton, ja. Det här brukar jag göra en gång i månaden.
så lägger jag de här i en liten hög. Mm. Istället då för att göra en så här vanlig kvittoredovisning så räknar man till tre. Mm. Ett, två. What the fuck? Alltså va? Nej, vad händer alltså? Vad är det här? Är det riktiga pengar? Alltså va? Jag fattar ingenting. Hur? Riktiga cash. Det får de. Får jag? Det är lön idag. Jag bara yes. Nej, vad sjukt. Vart försvann kvittorna då? De är borta. De är borta. Ni kanske får lära er sen, eller? Eller det här är så här hemlighet. Det är hemligheter. Så nu är det cash du har i plånboken. Nu är det cash liksom. Och kvittorna är borta. Så du behöver inte bokföra dem. Du behöver inte bokföra dem, ingenting. Nice, nice. Bästa. Mm. Sen tänkte jag, ska vi se en annan cool grej. Du har massa grejer på dig liksom. Det är massa pranks alltså. Det är bara massa pranks. Här har vi en ett litet snöre. Mm. Om du tänder den här tändaren. Okej. Okay. Då tar vi snöret så här. Så... What the? Wow! Det blir det sked. Är det riktigt? Jag får käka med den. Ja, det är riktigt sked. Slå den i bordet så här. Ding, ding. Det är riktigt, eller? Mm. Kan du böja den nu också? Ja, okej. Okay. Det är det jag ska komma till. Jaha. Okay. Så om du håller ditt finger så. Mm. Och så gnuggar jag försiktigt så här mot ditt finger. Okej. Okay. Så kan man nästan se, man kan komma riktigt nära så här. Alltså va? Ja men nu får du sluta. Alltså jag visste att du skulle böja den. What? Nej men seriöst. Du är böjd. Alltså vad sjukt, kolla. Jag kan inte böja den. Alltså om, med styrka kan jag göra det. Men det gör ju bara vänta. Jag knuggar den liksom. Alltså wow. Det här är coola grejer. Oj jävlar, jag böjde tillbaka dem lite grann. Ja men det är lugnt, det är lugnt. Med styrka liksom. Man kan göra så här, men... Och det här är ett bra sätt, hur man böjer en sked. Man tar den så här, så gnuggar man försiktigt så, här, så ser man nästan hur den... Ser du? What? What? Alltså... Så, vad sjukt alltså. Du får den här som en liten souvenir. Tack. Bam. Den bara försvann. Bara helt borta. Ja. Men sen ska jag hämta något annat. Mm. Det är lite roligt. Du vet Daniel, det är ju väldigt dumt att röka. Mm. Eller hur? Ja, jo. Så att, och det värsta, jag kan ju säga så här. Normalt sett så brukar man inte trolla med cigaretter. Men jag vill gärna göra det för att jag tycker det är ett bra sätt att också förklara för folk att det är farligt. Mm. Mm. Och det problemet är om man har ett paket cigaretter, man går och köper ett paket cigaretter. Okay. Det är väldigt lätt hänt att det går liksom ganska fort och sen bara boom! Så har man två paket cigaretter istället. Va? Liksom. Vänta, jag fattar inte vad som hände. Men vänta. Du vet, så där är en cig. Okej. Okay. Ja. Vänta, det här paketet har bara ett cig-paket. Eller så en cig i paketet. En cig. Ja, okej. Okay, ja. Mm. Och det här är ju en helt vanlig steg. Du får gärna ta och titta på den. Nej. Wow. Catch you again. Catch you. Men så att det finns ju olika sätt man kan sluta röka på. Mm. Man kan köra in den i ögat. Hey. Dra ut den i munnen. Man kan köra in den i näsan. Snårta cig. Alltså vem gör det? Spicker den upp. Ja men det är riktigt cig där. Det är riktigt cig. Mm. Så det här är alltså ett annat sätt man kan göra då. Istället för att röka cigaretten. Mm. Jag hade lite... Va? Du bara höll det och så balanserade. Hur? Alltså, klistrade den sig fast till tungan eller vad? Kolla in där. What? Nej, seriöst, Julian! Alltså, va? Ser ni det här? Ser ni det här? Ja, men sluta, Julian. Det här är inte kul, alltså. Det här är inte kul! Alltså ja, wow! Det där var coolt, det där var coolt alltså. Och nu måste du berätta hur du gör. Okej. Okay. Okay. Nej men seriöst, kommer du? Nej, det är en hemlighet. Det är en hemlighet. Seriöst Julian, jag vill också lära mig. Jag kan visa er, ett bra sätt för alla att sluta röka. Ja. Det är att man tar cigaretten på mitten. Okay. Och så knäcker man ciggen i två delar. Ta ciggen på mitten. Och så bryter man den så här. Är det skärpa här framme? Ja, det borde det vara. Okej, okay, kom nära nu. Okej. Okay. Mm. Okej, okay. Jag tar ciggen på mitten här. Och så bryter jag av den i två delar så här. Så att den är av. Okej. Okay. Och det bästa med det här.
det är att så här blir man kvitt rökningen. Mm, vadå alltså? Du bryter sönder dem. Va? Alltså det är det. Det är det, det som är tricken. Okej. Ja, men vad är grejen då? Men grejen är så här att om du ändå vill ha den här ciggen eller om du vill sätta ihop den igen så kan du ta de här två bitarna så pusslar man så här. Det här är lite svårt. What? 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 Alltså va? En hel cigg? En hel cigg. Okej, okay, så vadå? Ja. Så sen... Bort. Så istället för att röka den snorten. Julen, vad är det du gör? Jag måste... sluta röka, det är det bästa. Ja, men vet du, jag har också ett tryck. Mm. Med cigg faktiskt. Är det? Har du en extra cigg? Ska se här. Jag måste förbereda lite. Det är ju också så här sluta röka trick liksom. Så här är det. Ser du någon cigg just nu? Nej. Nej. Ser du ciggen nu då? Ja, ni ser den. Ser du nu då? Nej. Ser du nu då? Ja. Och nu när man vill sluta röka så bara försvinner den. Nej! Det var bra ändå. Det var bra. Det var fail. Det var fail. Det var bra. Ja, det var dumt. Var jag bra Mike? Jag måste lära mig lite bättre till nästa gång. Men jag visar en gång lite snabbt så här bara. Mm. Man tar lite saliv bara lite grann från tungan. Trycker den ganska hårt emot så här. Mm-hmm. Och sen en, två. Hej. Så är den borta. Och så kan man inte titta på vart ciggen är. Nej. För det är avslöjande. Det är så bara, what? Och man tittar på. Det var det jag försökte lära er. Eller så här. Men det, ja. det är grymt. Det jag bara kör den over and over. Tack, tack. Nu ska vi göra en cool grej. Jag har ju ingen aning om vem det här är som du har skrivit upp namnet på. Nej. Jag gissar att det är en tjej. Nja. Kanske. Ja. Jo, men det är en tjej. Det är en tjej. Ja. Så vi gör så här. Om du tänder den. Okej. Okay. Och så tänder vi eld på den här lappen. Vadå? Där är det förflutna, vet du. Hej. Ooh. Så vi eldar upp den. Det är som ett trycket, eller? Och nu kommer så här... Nu kommer namnet gå upp här liksom. Jag gör så här, jag tar den här röken. Va? Nu ska vi pröva en grej. Ser ni askan där? Det luktar väldigt mycket. Så du tar askan? Jag tar askan här. Ryker fortfarande om den. Mm. What? Alltså va? Alltså, det syns inte så tydligt, men jag ser K1, L1, A, alltså va? Seriöst, Julian? Hur gjorde du det där? Jag kan inte tell you, man. Vänta, jag skrev ju med stora bokstäver. Och det är också stora bokstäver. Så du tog, jag vet inte, det var en blyertspenna. Så det här är blyertsen från pappret, eller va? Jag vet inte. Men hur kan det bli, nej det kan inte vara så där. Nej, vad sjukt, Julian! Alltså, va? Klara. Ja, men sluta. Vänta, nu blir jag så här mind... Hur gjorde han det där? Nu tänker jag så här, hur gjorde han det där? För han såg inte pappret, om du har någon spegel här eller så här... Jag eller... vet inte. Alltså, Julian! It's magic! It's magic, Julian, magic! Du ska berätta den där för mig. Jag ska berätta den. Bara för mig. Och nu undrar varför det blev lite mörkare, för att solen var väldigt stark och vi satt upp ett litet lakan över liksom, fönstren. Så, ja. Men vi fortsätter. Jag tänkte... Mm. Är du törstig? Ja, jag har ju vatten här. Jag har ju en cola här. Mm. Tyvärr så har jag ingenting kvar i den. Okej. Okay. Ja. Men man kan göra så här. Ser du den här burken? Mm. Va? Ser du hålet där? Ja. Jag drar mitt finger mot hålet så läker den. Va? Du stängde ju kolan alltså. Va? Alltså va? Nej! Bror! Nice! Cool! Så du kan göra så med alla burkar. Alla pannburkar du ser på stan. Nice! Det är kall då. Det är som att man fyller på en tom kolaburk. Den var kall. Nice! Det var nice. Fan, den var lite törstig. Mm, det var... Ja. Coolt alltså.
Så nu fattar jag inte bara vad du gjorde. Vi kanske ska ta en liten snack nu, eller hur? Det är lägen. Ja, är det något mer som gäller? Hämta lite snack. Alltså Julian. Jag tog med lite snacks till dig, varsågod. Första året som någonsin som vi odlar morötter. På riktigt? Ja, så vi odlar dem här ute. Nej, vad coolt. Nice. Smakar de jättegoda. Mm. Åt du? Jag skojar. Jag bara gör ett prank. Jag tänkte såhär, det är schysst att du gillar morötter. Mm. Om du inte tycker om morötter, då kan man alltid ta liksom morotan och sen... Mm. Vad händer? Nej, Julen! Vad gör du? What? Nej. Vad gjorde du? Guldfisk. Usch! Nej, vad äckligt! Men jag fattar inte, va? Det här är inte riktigt, va? Det är riktigt, det är riktigt. Vad är det riktigt? Vi ska släppa in i dammen utanför sen. Va? Där de bor. Vänta, det är ju moroten som förvandlar sig till fisk. Det förvandlar sig till guldfisk. Alltså, va? Den är den legit den här? Är den riktig? Den är ju riktig. Men vad fan? Julen, du mindfuckar mig igen alltså. Du är såhär riktig mindfuckar. Hade du den i magen hela tiden eller? Någonting. Någonting? Jag fattar inte, spydde du upp en? Alltså nej, den hade ju dött för länge sedan. Vi har ju varit här typ en halvtimme. Du har ju inga fiskar här. Jag har inte sett några fiskar hos dig. Men du har en damm där, sa du? En damm utanför. Du gick ju aldrig ut liksom. Men va? Okej, okay, du... Återigen, Julian Magic alltså. Återigen. Okej, okay. Daniel. Mm. Nu ska du få lära dig ett coolt trick. Right. Först visar jag det för er allihopa. Och sen efteråt kommer jag berätta på min kanal hur man gör det här tricket. Ja, lätt. Kör. Okay. Jag är på. Så att man har ett glas med Coca-Cola. Mm. Man häller upp ett glas så här. Mm. Sen tar man en liten duk och lägger över glaset. Okej. Okay. Och så ser man så här. Nu måste man läsa en magisk formel. Har du någon magisk formel? Simsalabim puff puff. Vad säger du? Simsalabim puff puff. What? What? Igen, så Coca-Colan är borta och nu är det ett glas med en guldfisk i. Nice. Så om ni vill lära er det här tricket, det är inte speciellt svårt, men det är grymt som ni ser. Ja, det var bra faktiskt. Så klicka på länken nedanför i beskrivningen, subscribe till min kanal självklart. Yes, gör det. Som sagt så kommer ni få lära er ett trick, och inte bara ett trick, utan ni kommer få lära er flera trick. Så in på Julens kanal och ta till er av de här tricken, för de är riktigt coola. Så. Och vi gör en video med 5 stycken andra YouTubers. Faktiskt. Från Sverige. Just det. Och där vi lär ut, så jag lär ut 5 stycken bra trick till alla de här YouTubersarna. Så att det är bara in och kika. In och kika in, som sagt. Och jag hoppas att ni tyckte om den här videon också. Och om ni gjorde rätt, tumma jättegärna upp den. Och så hoppas att ni som varmt har en fortsatt trevlig dag. Och så syns vi i nästa video. Skål! Skål.